Det här är de sista bilderna som visar när Peter Madsen och Kim Wall lämnar Köpenhamns hamn. Några timmar senare står det klart att ubåten har sjunkit. På natten till fredagen anmäls den svenska journalisten Kim Wall försvunnen. Vid 11-tiden på fredagen räddades Peter Madsen från ubåten som sjunker till botten vid Kögebukten söder om Köpenhamn. Men av Kim Wall syns inga spår. Madsen hävdar att han var ensam när han drabbades av tekniska problem och ubåten sjönk. Men enligt polisens tekniska undersökning har ubåten sänkts avsiktligt. Det är enligt nya uppgifter från den danska polisen som släpptes på måndagen. Peter Madsen sitter nu häktad misstänkt för att ha orsakat den svenska journalisten Kim Walls död.